Igen, kan berätta för alla radiolyssnare, för de flesta av er där ute är ju lyssnare. Och sen kan ni ju följa oss på webben också, vi sänder ju i webb-tv här. Så det just kan man det, också. Jag vet! Jag tänkte på det, ni har ju musicerat ett antal år ihop. Hur kom det sig att ni började tillsammans? Jag och Linda kände varandra sen innan, det var här var alltså 2003 måste ni gå tillbaka till. Och Charlotte flyttade hem. Eller flyttade till Stockholm och flyttade, det är ditt hem nu, flyttade från Bromölla till Stockholm, började skola med Linda. Och Charlotte hade ingenstans att bo, så hon flyttade in hos Linda. Och där hängde jag hela tiden. Och så drog vi fram gitarrerna och lyssnade på massa gamla countrylåtar. Mycket den här trioplattan, Linda Ronstedt, Emmylou Harris och Dolly Parton. Där började vi. Det var gemensamma namn, precis, som fick det att födas. Så tog vi ut de där låtarna, satt och lirade och sen så gjorde vi en första spelning. På skoj lite. Och sen så efter det så har det bara flutit på. Vi fick spelningar, efter varje spelning fick vi nya spelningar. Och så blev det bara mer och mer. Ja. Det var liksom inget riktigt startskott sådär utan det bara hemma. Nej, det började också hemma i vardagsrummet hemma hos dem då. Mm. Nu är ni aktuella igen då med nytt material. Vad händer vidare framåt här om ni ser framåt sommaren och så? Vi kommer att ha turnéstart i Uppsala 25 maj och sen så kommer vi spela runt i hela Sverige faktiskt. Det blir lika mycket spelande den här gången som på förra plattan. Ja, det blir det. Ännu mer och det bokas på hela tiden så går man in på vår Facebook så ser man hela spelplanen och saknar man att vi kommer till er stad så hojta högt så fixar vårt bokningsbolag där förhoppningsvis. Ni ska göra en låt som heter Got No Heart som avslutning för oss här. Jag kan ta... Ja, men vet du, vi ändrade oss i sista minuten. Har ni gjort det? Ja. Okej, ni har gått ifrån. Ja, vi har gått ifrån det. Spellista. Ja, vi gör det. Vad gör ni? Vi jobbar spontant. Vi kör First Step. Okej, då får ni köra den som en avslutare här den här fredagen. Cookies and Beans är hos oss. Open the door, come in from the rain. I told you before, this will happen someday. You pretend you're alright as you order a glass. You think nothing can hurt you tonight, the worries will pass. Thank you.
platsen. Det är också musikplatsen på Facebook. Där är uppdaterade hela tiden. Nu säger vi tack för den här gången. Frida Huvuden nästa vecka och så veckan därpå First Aid Kit. Välkommen tillbaka. Hej då!